Mästaren av parkour kommer nu visa vad han går för. Han hoppar. Och han failar. Och var tog han vägen nu? De hoppar, de failar på det två. Vilket då? Vet. Jag tar väl dig. Titta här, jag sitter i öga. Lägg av. Titta här, jag sitter i öga. Nice. Så kan jag checkpoint åt dig. Men ja. Jag kan inte göra så man healar alla. Se till, blev ni healade där? Så du... Vad sa du för något? Idag. Vi har parkour. Vill du vara med i tävlingen? Man måste vara så varm för att göra det här. Och jag har priserna. Eller de här priserna. 3 diamonds.
dun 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 dun. Bye bye everybody, this is the end. This is the end. Na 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 na. Jag klarar mig. Vill att jag ska vara en checkpoint nu. Extra belöning. Ni firar mig med ett sätt. Jag ska vara i survival och överleva det här. Som jag precis han inte gjorde. Akta. Jag ska... Ja, jag ska göra det efter jag gjort det här. Jag ska vara i survival. Alla kollar på mig nu. Everybody looking at me now. Jag ska överleva. Ingen slår på båten, okej? Okay? Men varför gjorde du så? Det är det. Du är creative. Nu ska jag överleva det här. Kolla nu, kolla nu, kolla nu. Ingen... Kolla nu, kolla nu, kolla nu, kolla nu. Jag ska överleva det här. Snart, snart när jag väntar bara. I'm survived! Yahoo! Woohoo! Nu måste jag göra slash heal. I survival. Amanda, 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 jag presenterar dig. Jag går in till stället.